Hej Margareta och Roland! Hej Rickard! Vad fina ni är! Ja, detsamma, tack! Berätta vad ni minns från Grannyran som när vi sågs. Ja. Ingenting. Det är så osannolikt så. Här står jag med era checkar. Jag vet inte om jag törs dra. Nej, du törs! Ja! Ja, är du med nu? Ja! 5 067 978 kronor! Och Roland! Här står det 5 067 978 kronor. Tillsammans har ni vunnit 10,1 miljoner. Det var väl en kul kväll vi hade, va? Eller eftermiddag? Ja, det var jättebra. Ja. Det är ett minne för livet. Hur har det varit i Mullsjö sen vi sågs? Det har varit upp och ner på hela gatan, tror jag. Det är väldigt mycket som händer. Berätta. Det är bygglov som söks, det är grannar som handlar, det är vi som handlar också. Mycket sånt där. Vad häftigt. Det är riktigt, ja. Är det byggdamm runt hela gatan där eller? Inte än. Nej, men snart, det planeras. Ja. Och vi har glada barn och barnbarn nu. Varför är de så glada då? Ja, vad kan det vara? De har fått lite pengar. Är det det ni har gjort med pengarna så här långt? Barn och barnbarn har fått lite, men vad mer? Vi har ju beställt fönster till köket, 2 stycken. Ja. Och så har vi gjort en massa spontana inköp. Nämn något spontanköp. Ja, det är... Platt-tv. Hade ni tjock-tv förut? Nej, men vi... Det står en 65-tummare här i hallen nu. Nu är det så här att vi har en grannyra snart igen. Nästa gata då. Ja, det... vi får se vad turen slår ner någonstans. Men det jag tänkte fråga er, det är... Vad har ni att ge kommande vinnare för tips egentligen? Ja, att låta det sjunka ner, det här otroliga... Och sen ta det lite lugnt med vad vill vi och vad tänker vi och så här. Och så ta hjälp av bank. Och så gäller det att inte bara gasa utan kanske bromsa lite ibland också. Absolut. Ja. Så det inte står 8 platt-tv där hemma i hallen plötsligt. Det räcker med en. Ja, det är ju Roland jag får bromsa då i så fall. Ja, det är Roland och hans himla spontanköp. Jag vet inte vad vi ska göra åt det här. Nej, men hörni, vad härligt att prata med er igen. Detsamma. Lycka till med allting som ni har framför er. Tack snälla. Ja, tack. Kram på er. Ja, hej då. Nu kan 261 miljoner vara på väg till ditt postnummer. Ta chansen.